I den här videon berättar vi hur du uppdaterar en OID-kod och lägger till kontaktpersoner. Genom att registrera dig kan du delta i programmen Erasmus+, Plus och Europeiska solidaritetskåren som sökande och som partner. Alla organisationer eller informella ungdomsgrupper som är med i ansökningarna till programmen ska ha en OID-kod, det vill säga en identifikationskod för organisationen. I Erasmus plus och Europeiska solidaritetskåren finns två registreringskoder, en OID-kod och en PIC-kod. OID-koden används när du ansöker om finansiering från Utbildningsstyrelsen. PIC-koden används när du ansöker om finansiering från Europeiska kommissionens genomförande organ för utbildning och kultur i Bryssel. Det nämns alltid skilt i ansökningsannonsen om ett bidrag ska sökas från genomförandeorganet. Du hittar OID-koden genom att logga in med ditt EU-login-användarnamn på Erasmus+, och Europeiska solidaritetskårens webbplats på adressen bitly e +esc. När du har loggat in på Erasmus+, och Europeiska solidaritetskårens webbplats, välj först Organisationer i menyn till vänster. Observera att på webbplatsen avses med organisationer också informella ungdomsgrupper. På fliken ”Min organisation” ser du din egen organisation. Du kan redigera uppgifterna genom att klicka på organisationens namn. Om du inte ser din organisation kan du på fliken ”Sök organisation” kontrollera om din organisation redan har en OID-kod. Organisationen kan endast ha en OID-kod. Om du hittar din organisations OID-kod, men ingen i din organisation kan redigera kodens uppgifter, kontakta Utbildningsstyrelsen. När du har klickat på din organisations namn, ser du OID-kodens uppgifter och kan börja redigera din organisations uppgifter. Du kan röra dig mellan olika delar via menyn till vänster. En grön bock betyder att delens alla obligatoriska punkter har fyllts i. Ett rött kryss innebär att uppgifterna måste kompletteras. I den här videon går vi igenom de fyra första delarna. Om dokumentdelen och bilagor till OID-koden berättar vi i en annan video. I delen Organisationens uppgifter kan du ändra din organisations basuppgifter, såsom namn, organisationsform och om organisationen är privat eller offentlig. Fält markerade med en röd asterisk är obligatoriska att fylla i. Kom ihåg att spara uppgifterna genom att klicka på ”Uppdatera” uppe i högra hörnet. Observera att EFU-numret är obligatorisk uppgift trots att det inte är markerat som sådant. Lägg till EFU-numret i punkten Registreringsnummer. VAT-numret, det vill säga momsnumret, är inte obligatoriskt om din organisation inte är momsskyldig. Klicka i sådana fall på Inget VAT-nummer. Under Laglig adress kan du uppdatera din organisationsadress och kontaktuppgifter. Spara uppgifterna igen genom att klicka på ”Uppdatera”. Under Organisationens kontaktperson kan du redigera uppgifterna till din organisations OID-kontaktperson. Vi kontaktar kontaktpersonen i ärenden som gäller OID-koden. Du kan också välja en kontaktperson bland de användare som lagts till i OID-koden genom att klicka på ”Välj” och välja rätt person från listan. Som adressuppgifter kan du använda din organisationsadress genom att klicka på ”Använd organisationens adress”. Kom ihåg att spara uppgifterna igen. Under Användare kan du ange vem som har rätt att redigera OID-kodens uppgifter. Det är bra att lägga till minst två olika personer som användare. Du kan lägga till användare genom att klicka på knappen ”Lägg till ny auktoriserad användare”. Lägg till den nya användarens kontaktuppgifter i fönstret som öppnas. Som adressuppgifter kan du även här använda din organisationsadress. Observera att användarens e-postadress måste vara samma adress som i EU Login-användarnamnet och med vilken man loggar in i systemet. Spara uppgifterna genom att klicka på ”Spara” nere till höger. Den nya användaren visas nu i listan över användare och har åtkomst till OID-koden. Du kan redigera användarnas uppgifter genom att klicka på den gröna pennan. Du kan ta bort användare genom att klicka på det röda krysset. Kom ihåg att spara uppgifterna genom att klicka på ”Uppdatera” uppe i högra hörnet. Mer information om bilagor och hur du registrerar en OID-kod finns på Utbildningsstyrelsens webbplats. Vilka bilagor som behövs beror på typen av organisation. I allmänhet krävs att blanketten för rättssubjekt, föreningsregisterutdraget och blanketten med bankuppgifter bifogas. Se också instruktionsvideon om att sätta till bilagor. Alla anvisningar om OID-koden finns på den adress som visas i rutan.